Hej och välkomna till Sunt förnuft med Gustav. Dagens avsnitt kommer att handla om ett mycket viktigt och långtgående beslut som har fattats i Sveriges riksdag den här veckan. Det är tyvärr också ett nedtystat beslut som de allra flesta inte känner till. Det handlar om att man nu har ändrat grundlagen på två viktiga punkter. Hur kan det komma sig att folket inte känner till detta? Borde inte en grundlagsändring vara någonting som folket känner till innan det har ägt rum? Jo, man tycker ju det, och i teorin är det faktiskt så det ska vara. Grundlagen får bara ändras med två beslut där det är ett riksdagsval emellan. Det första beslutet fattades i april i år. Hur kommer det sig att vi inte hörde någonting om det då? Och det beror naturligtvis på att i stort sett alla partier i riksdagen var helt överens om att grundlagen skulle ändras. De tyckte att det var självklarheter. Socialdemokraterna, Moderaterna, Sverigedemokraterna och alla andra partier utom Vänsterpartiet har röstat ja till grundlagsändringen båda gångerna. Alltså först i april och sen i november den här veckan. Vad händer när alla partier är överens om en fråga? Kommer media rapportera om det? Det här är alltså en långtgående förändring. Det påverkar vår föreningsfrihet. Det påverkar andra viktiga friheter. Men när partierna är helt överens så tycker media inte att det är intressant att rapportera om. Här har vi det stora problemet i svensk politik idag. Partier som är för lika varandra leder till att viktiga beslut tystas ner. Partierna har inget som helst intresse av att prata om det. Hur många gånger minns ni att något parti i riksdagen ens skulle ha nämnt någon grundlagsändring under valrörelsen? Och det andra problemet är då alltså att vår journalistkår inte gör sitt jobb. För de flesta journalister idag är mycket dåligt pålästa. Det är inte de här gamla hederliga journalisterna som satt en ära i att ha sakkunskaper och kunna granska och rapportera sakligt om långtgående förändringar. Utan istället har vi fått journalister som är mest intresserade av att rapportera om det så kallade politiska spelet. Vem har pratat med vem? Vem har lunchat med vem? Hela valrörelsen präglades av just det här problemet att vår journalistkår satt och rapporterade om hur det såg ut i opinionen. Vem är det egentligen som kommer att regera? Och med vem? Och inte med vilken politik de kommer att regera. Så nu sitter vi här med en grundlagsändring som vi inte har fått någon information om i förväg. Och därför kände jag att jag nu måste informera om vad det här innebär. Vilka följder det kommer att få. Och vi är Alternativ för Sverige. Vi kan göra vår del av detta. Vi är ett litet parti jämfört med de stora riksdagspartierna. Vi har väldigt små resurser. Men vi gör vårt bästa i det här. Jag vet att många fria medier och fria opinionsbildare också har varnat för den här grundlagsändringen. Den första delen av grundlagsändringen som är nog så intressant och allvarlig, den har fått nästan ingen publicitet alls. Och det handlar om att man begränsar föreningsfriheten. I Sverige har det traditionellt sett fram till nu varit tillåtet att vara med i vilken förening, sammanslutning eller politiskt parti som helst. Det i sig kan inte vara kriminellt. Du kan inte dömas i domstol för att du tillhör en viss förening. Nu vill man förändra det här. Du ska kunna dömas som brottsling om du går med i en förening som regeringen och myndigheterna har klassat som en terrororganisation. Föreningen i sig ska också kunna förbjudas, alltså som helhet. Något som också har varit i stort sett omöjligt fram till nu. Ja, men är det inte bra att vi förbjuder terrororganisationer, kan någon fråga sig. Ja, initialt kan man ju tro det, men om du tänker ett steg till så inser du att IS eller någon annan terrororganisation struntar fullständigt i om det de gör är tillåtet eller inte. Utan de har ju som uppgift och ser det som sitt kall att begå terrordåd i vilket fall som helst. Så det kommer inte att träffa IS, det kommer inte påverka deras verksamhet eller någon annan terrororganisation. De har inte något medlemsregister som de skickar till Skatteverket, de har inte någon organisation registrerad där. Utan de fortsätter att verka precis som tidigare. De som kan påverkas av det här och kommer att påverkas av det här,
det är ju organisationer som har som ambition att följa lagen, som har som ambition att vara legitima rörelser, men som kommer att få sin verksamhet förbjuden. Du kan alltså ha politiska partier som förbjuds med hänvisning till att de är en terrororganisation. Om någon tror att det här låter konspiratoriskt, så granska då den här ändringen. För jag har läst igenom hela den här grundlagsändringen. Och där framgår själv att regeringen inte har någon definition på vad terrorism är. Du kan alltså klassa i stort sett vem som helst som terrorist. Man har valt att inte definiera begreppet. Vilket betyder att det här kan användas godtyckligt mot rörelser, partier som utgör ett hot antingen mot den svenska regeringen och det svenska maktetablissemanget eller mot regeringen i något land som Sverige samarbetar med, till exempel Turkiet. Och mycket pekar ju på att det är Erdogan som har beställt de här grundlagsändringarna. För han vill att Sverige ska förbjuda en massa olika organisationer som han själv har förbjudit. Men bara för att Erdogan har förbjudit organisationer betyder inte det att Sverige gör rätt i att göra det, anser jag. För återigen, öppnar man upp för sådana här förbud mot olika organisationer så öppnar man Pandoras ask. Och det kan spela över på en rad olika organisationer som förbjuds plötsligt. Eller i framtiden, vem vet vilka som styr Sverige om 10, 20, 30 år och hur de kan missbruka makten. Så det är det ena. Att olika föreningar kan förbjudas. De får demonstrationsförbud. Det är förbjudet att vara medlem i dem. Det är en direkt inskränkning av demokratin. Och det är inte bara jag som varnar för det här, utan i den här utredningen som man gjorde inför beslutet så tillfrågade man människorättsorganisationer. Och alla de varnade unisont för den här förändringen och sa att det här öppnar upp för politiskt missbruk. Det är ett hot mot demokratin att göra så här. Men det lyssnade man inte på, utan man gick vidare med det i alla fall. Förmodligen för att Erdogan har krävt det här. Och som jag sagt många gånger, Erdogan är den mäktigaste beslutsfattaren i Sverige idag. Han kan driva igenom grundlagsändringar och andra lagändringar bara genom ett telefonsamtal till Ulf Kristersson. Den andra delen av grundlagen som ändras, det är att man inför ett nytt brott. Brottet kallas utlandsspionage. Du kommer alltså nu framöver att riskera att dömas till fängelse som spion om du avslöjar information som kan skada Sveriges relation till andra stater eller mellanstatliga organisationer. Specifikt nämner man EU, FN och NATO som organisationer där det skulle kunna vara brottsligt att avslöja till exempel missförhållanden. Och redan nu vet vi att många av de avslöjanden som har skett de senaste åren skulle vara kriminella om den här lagen hade gällt då. Anders Kompass, en känd visselblåsare, har till exempel gått ut och sagt att när han avslöjade att det skedde sexuella övergrepp mot barn i Centralafrikanska republiken under en FN-insats. När han avslöjade det, så var det i sig inte brottsligt. Han riskerade att få sparken från FN, men han kunde inte dömas i domstol för att ha brutit mot någon lag. Men han har själv sagt att hade han avslöjat det nu med den här lagen, så skulle han riskera att dömas som spion till ett antal år i fängelse för att han har avslöjat sexuella övergrepp mot barn som sker i en FN-insats. Detta alltså för att det här skulle skada Sveriges relation till FN. Det begriper vem som helst att det här är helt bisarrt, att man inte kan rapportera om missförhållanden, grova missförhållanden, utan att klassas som spion. Det här låter ju som någonting som hör hemma i 1984-boken eller liknande. Ett annat intressant exempel är när det avslöjades att Sverige hade en hemlig vapenfabrik i Saudiarabien för ett antal år sedan. Även det pekas ut som ett exempel som skulle leda till att den som avslöjar liknande information i framtiden döms som spion till fängelse i Sverige för att vi har avslöjat någonting som skulle påverka vår relation till ett annat land. Det här är ju djupt allvarligt och det påverkar alla människor, inte bara de som jobbar med det här och som riskerar att hamna i fängelse för att de avslöjar missförhållanden, utan det påverkar ju alla medborgare genom att medborgarna får
inte tillgång till information som de har rätt till. Vad händer när man förbjuder journalister att granska olika saker? Ja, då får vi en tillrättalagd bild, en tillrättalagd debatt som bara visar på de officiella skönmålade sidorna av någonting. Till exempel av vårt eventuella NATO-medlemskap eller av EU-medlemskapet eller FN-medlemskapet eller vår relation till Turkiet som ser ut att bli mycket långtgående och djup framöver med tanke på att Sverige nu tar order av Erdogan. Vad händer när vi inte får granska det här kritiskt? Hur ska medborgarna då kunna fatta informerade beslut? Hur ska vi kunna ställa rätt frågor till våra makthavare om viss information förbjuds? Hade såna här ändringar av grundlagen gått igenom i Ungern eller något annat land som Sverige inte tycker om, då hade man ju skrikit sig hes om vilket hot mot demokratin och journalistisk frihet som det här är. Men idag i Sverige så är det nästan ingen som bryr sig. Journalisterna vaknade alldeles för sent. Man kan ju tycka att journalisterna själva borde reagera över att man inskränker deras egen frihet. Men man insåg det här för några dagar sedan och det är bara några få journalister och krönikörer som ens har lyft de här problemen. Trots att det här har varit känt ända sedan i april. Men man var fullt upptagen med att rapportera om vem som fikade med vem eller vem som lunchade med vem, istället för att rapportera om grundlagsändringar. Där har vi alltså problemet. Journalister som inte gör sitt jobb och som är mer intresserade av oväsentligheter än av det som faktiskt betyder någonting. Politikerna hade ju all möjlighet att göra det här till en valfråga, men såklart ville de inte göra det. Varför skulle de göra det? De vill inte behöva motivera de här besluten. De här besluten kommer förmodligen till på initiativ av Erdogan eller från globalistiska organisationer som NATO. Det är de som har begärt det här. Politikerna följer bara deras vilja och vill absolut inte behöva motivera det här. Man hade kunnat göra det här till en folkomröstning. Det står till och med i grundlagen att grundlagsändringar kan ske som ett direkt resultat av folkomröstning. Det behöver inte fattas i riksdagen. Men det valde man såklart att inte göra. Faktum är att vi aldrig någonsin i Sverige har fått rösta om en grundlagsändring. Och grundlagen har ändrats flera gånger, men aldrig någonsin som ett resultat av att folket har fått säga sitt. Jag gör mitt bästa för att upplysa om vad som händer och sker, men för att vi ska få till stånd en mer långtgående förändring och en långtgående debatt så krävs det att fler människor ställer sina politiker till svars. Om ni sympatiserar med något parti så se till att fråga dem, varför har ni gått med på detta? Varför var grundlagen tvungen att ändras när allting har fungerat fram till nu? Vad är det som gjorde att vi inte kunde behålla vår grundlag? De här frågorna måste ställas så att politikerna inte kommer undan. Och de enda som nu kommer undan med hedern i behåll när det gäller journalister, det är faktiskt alternativmedia eller frimedia som jag brukar kalla dem. För de har faktiskt rapporterat om det här. Men när det gäller de stora mediehusen så lyser ju engagemanget helt med sin frånvaro. Demokratifrågor och frihetsfrågor är otroligt viktiga vid sidan av återvandringen som är vår centrala fråga. De här frågorna, alltså demokrati och frihet, är ödesfrågor i Sverige idag med tanke på att politikerna fattar beslut efter beslut om att inskränka våra friheter och istället föra mer makt till sig själva. Och därför är det så viktigt att det finns partier som bevakar de här frågorna och som upplyser folket om vad som sker. Och jag kan garantera att om vi hade suttit i riksdagen, då hade politikerna inte kunnat gå igenom en hel valrörelse utan att ens behöva prata om de här frågorna. Utan då hade vi sett till att ställa de här frågorna till politikerna som journalisterna inte ställer. Och kanske hade då journalisterna också hakat på det här och sett att här finns någonting att rapportera om. Men tydligen måste vi göra det jobb som journalister inte gör i det här landet. Och det skulle vara en tydlig fördel med att rösta på Alternativ för Sverige. Nämligen att vi kan fungera som en garant för att viktiga frågor inte tystas ner. Politikerna ska inte längre kunna komma undan och tro att det här bara är någonting som de kan besluta om utan att informera det egna folket om vad som är på väg att hända. Vår ambition nu är såklart att grundlagen ska ändras tillbaka på de här punkterna, men det kommer att ta tid. Men det finns ingen anledning att acceptera det här. Det finns ingen anledning att det ska vara så här framöver. Utan se till att den här debatten fortsätter att leva. Grundlagen ska ändras tillbaka
Stryk de här sakerna, stryk den här idiotiska formuleringen som man skrev in i tysthet 2010 om att Sverige ska vara medlem av EU. Ändra grundlagen och se till att den återgår till den form den hade för 10-15 år sedan innan man började peta med de här förändringarna hela tiden. Tusen tack för att ni har lyssnat på det här avsnittet. Jag hoppas att ni får en riktigt bra dag och glöm inte att vi demonstrerar i Stockholm den 30 november vid Karl den 12:e statyn. Vi demonstrerar mot det pågående folkutbytet, men det är inte det enda, utan vi lyfter också flera andra kriser som Sverige nu befinner sig mitt inne i. Till exempel den ekonomiska krisen med lågkonjunktur kombinerat med hög inflation, men även den säkerhetspolitiska krisen där vår urgamla alliansfrihet är på väg att avskaffas så att NATO får avgöra vårt öde istället. Och med detta kommer en rad olika förändringar, bland annat grundlagsändring och mycket annat som är ett direkt resultat av NATO-ansökan. Så vi demonstrerar för svenskt oberoende, vi demonstrerar för svenska intressen den 30 november. Jag hoppas att vi ses i Kungsan. Det blåser åter.